Där är min chef. Han är arg på mig. Jag har tydligen inte betalat biljetterna till båten, så att nu har vi fått stå i kö för om någon inte kommer. Allt kommer vara förstört. Fy fan, du får fått sparken! That's just my life. Allting löser sig. Vi är alla lyckliga. Alla älskar mig igen. Vad gör du nu för något? Jag filmar lite. Jaha, nu då? Härliga, härliga Sverigedemokraterna. Jag vet inte alls vad som händer. Det är lite snygga poliser där borta. Kanske vi ska gå till och träffa. Okej. Jag vet vart vi ska gå. Nej. Ja, nu har vi det bra. Nu är vi här. Titta, härligt, underbart, Gotland. Nej, jag kommer klicka bort. Vad varmt då. Vad tog snyggingen vägen? Okej, jag tror att det här är en brännässla som jag nyss brände mig på. Så jag ska leka Jackass och ta på den igen. Aj! Aj! Det hände ingenting. Loser! Det var ingen brännässla. Precis som du kanske tror på de gammas. Jag älskar det. Alltså Lotta har dragit av den här lilla flärpen som man... Och nu kan du inte sluta. Jo, men nu slutar den väl. Jo, nu taggar den ner. Men vad ska du göra med den där då, Lotta? Jag vet. Nej, man kan... Oh, jag ser nu. Man kan sätta i den. Hela lampan. Nej, nu vet jag faktiskt hur man gör. Titta. Man sätter i... Jo, men nu kan jag faktiskt. Titta! Lotta har haft ner någonting och vi vet inte vad det är för någonting. Det är ju starkt. Det är ju starkt. Nu måste vi verkligen öppna för att nu känns det som att det stänker. Jag måste gå och dricka. Hela tiden. Alltså... Nu har vi fått se både Alex Schulman och Amanda och deras barn och vad pappa. Söt. Vad söta de var. Är du nöjd nu? Ja. Vad smakar? Mm. Och jävlar. Mm. Mm. En våffla, blåbärscheesecake och Oreo. Tack så mycket. Jag menar en social kontor. Men det är svårt. Vi beställde oliver. En till dig, en till dig. Det är sorgligt. Du vet inte vad det där är ens en gång. Nej. Jo. Det här våra drinkar ens. Det här var nog inte våra. Hej! Jag träffar Petella. Det är väldigt snygga. Ska du stå? Ja, nu är det kört, va? Hanna tyckte du skulle hälsa till Linda. Oh my god, det luktar gott. Nu kommer vi bästa av det här! Underbart, tackar! Jag dör så gott. Gud vad gott! Oj, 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 oj. Tack så mycket! Ja, tackar! Det här är Bengans hund, så att ni vet det. Okej, okay, vi är här för att här skrevs den blomstertid nu kommer. Så, då kan vi gå. Med lust och fägring stor. Been here, done this. I'm so rich of experiences. I'm gonna explode. Undrar hur många av mina vänner som kommer bry sig om det. Nej, men alltså... Min mormor kanske bryr sig. Ja, exakt. Mormor, hör du det? Mm. Fan, jag tycker det luktar gott med kobajs. Tycker inte du det? Mm.
Eller är det för det är en toalett här inne? Här går vi nu äntligen. Äntligen får vi mingla runt lite och vara som alla andra. Får man in där eller hur? Så skulle jag bara vilja fråga dig till slut. Ja, men jag tänker att vi går upp här. Eller? Ligge. Ligge? Det är norskt. M plus M. Äcklig tidning här. Äcklig. Han som kommer här då? Ja, det är för brattigt. Brattigt. Jag skriver om det. Jag gjorde bara en sån här gubbe. Absolut. Ja, men alltså det är bag-in-box. 3 liter. Du får 3 liters bag-in-box. Det är bara gubbar här. Alltså det är bara gubbar. Vill du komma in på Kallis eller? Ja! Jag tar i allt du har. Jo, kom igen. Jag testar. Nej, men ta i. Okej, vänta. Hur svårt kan det vara? Ja. Ge allt du kan. 100%. 100%. Det går inte. Hur kan det vara så svårt? Folk måste kunna öppna ramen. Men förstår du, handikappade människor. Nu. Ja. Det är allvarligt, Lotta. Det går inte, säg det. Yes. Det är diskriminering mot handikappade, tycker jag. Oh, yes, queen. Wow. Det är stor fel kö. Stand by kön till båten. Hoppas vi kommer med. May the Lord open. Blessed be the fruit. Praise be. Ni bara kör igenom. Vi kommer med! Hej då! We survived! Vad sa du? We survived! Ja.